Ja, vi ska prata om meningar i passiv form. Passiv form. Och då tänker ni, vad är passiv form? Jo, vi har exempel. Så, jag har en trasig bil och jag lämnar bilen på en verkstad och de ska laga bilen. Då kan man ha en sån här mening. Mekanikern ska laga bilen imorgon, till exempel. Men mekanikern, alltså, ja, det är ju subjekt. Men är det här viktig information? Det vill säga, är det viktigt att veta vem som lagar bilen? Kanske inte. Det viktiga är att, ja, laga. Laga är det viktiga. Så vem som lagar, inte viktigt. Då kan vi göra en mening i passiv form. Så, vad är viktigt? Jo, laga bilen är viktigt. Det är det viktiga. Då kan jag ta bilen som är objekt. Bilen är objekt. Mekanikern är ju förstås subjekt. Jag kan ta objektet och använda som subjekt. Bilen ska lagas. Vi sätter ett S på huvudverbet. Man säger det viktiga verbet. Verbet som har betydelse. Vi sätter ett S och det betyder att verbet, för normalt så syftar det här verbet på objektet. Det vill säga, vad ska lagas? Jo, bilen. Eller vad ska mekanikern laga? Bilen. Men sätter vi S här, då syftar vi på subjektet. Bilen ska lagas. Imorgon. Så, det här är en passiv mening. Därför att vi vet vad som ska hända. Det vill säga, bilen ska lagas. Laga syftar på bilen, lagas. Men vem ska laga bilen? Det vill säga det riktiga subjektet. Vem gör verbet? Vem ska laga bilen? I den här meningen finns ingen. Vet inte. Det är inte viktig information. Det är inte viktigt att veta vem som lagar bilen. Så, det är passiv form. Vi behöver inte veta vem. I nyheter, om man läser nyheter, där använder man ofta passiv form. Och det här kan vara ett exempel. Någon stal en bil i Arvidsjaur igår. Det kan vara en nyhet. Men här vet vi vet inte vem som stal bilen, vem som tog bilen. Vi vet inte. Någon, eller kanske flera personer, några. Det vet vi inte. Så, vi vet inte vem som stal. Då kan vi ta bort det. Vi kan göra en mening med passiv form. Så, vad är objekt? Jo, vad stal de? Jo, en bil. Eller vad stal någon? De stal en bil.
Så vi tar bilen och sätter här som subjekt. En bil stals. Vi sätter s-et som gör att vi syftar på bilen. En bil stals i Arvidsjaur igår. En bil stals i Arvidsjaur igår. Så, här har vi ingen information om vem. Vem stal bilen? Vi vet inte. Därför gör vi passiv form. Då behöver vi inte ha något subjekt som gör verbet. Utan passiv form gör att verbet syftar på subjektet. Alltså, en bil stals i Arvidsjaur igår. Vi tar bort subjektet och sätter objektet först. Och sätter s på verbet. Då har vi passiv form. Och då behöver vi inte använda subjektet. Passiv form använder vi oftast när vi inte vet subjektet. Vi vet inte, till exempel här, någon. Eller om subjektet inte är viktigt. Till exempel här, mekaniker. Ett exempel är om ni får ett papper från dagis, till exempel. Och då kan det stå: barnen ska hämtas före klockan 2 på fredag, till exempel. Barnen ska hämtas. Barnen ska hämtas. Vem ska hämta barnen? Inte viktigt. Någon. Kanske mamma, kanske pappa, kanske farfar eller farmor. Vet inte. Det är inte viktig information om vem som hämtar. Utan den viktiga informationen är att barnen ska hämtas. Och då har vi s, hämtas. Och det är passiv form. Det är ett exempel som många kan ha sett. Annars kan man titta i nyheter. Läs nyheter. Och då ser ni ofta passiv form. Tack för mig.